Bergstrand, 24 år, från Borlänge. Det har jag missat. Han måste ha hållit för låg profil, eller hur? Nej, jag ska. Du valde naturligtvis den ättrigaste och kanske mest explosiva låt från hela den här låtskatten man kan tänka sig. Inte helt oväntat och lite on point. Väldigt bra sjunget, såklart. Det gör han ofta. Ja. Det är också den spexigaste låten, såklart också. Och jag är inte så svag för det där i längden när det är spex efter spex efter spex. Ja, alltså, jag gnäller inte över det, alltså, det var bra. Nej, men alltså, den här låten den är svår, för att du är van att markera alla rytmer så här. Drrr. Och det intressanta är, fast att du många gånger verkligen kommer in i timing, så känns det lite stressigt. Ja, när jag bodde i USA så brukar jag ringa Richard Penniman, a.k.a. Little Richard, som har skrivit den här låten. Och han hade alltid någon sorts savoir-faire, en liten häng, fast alltid hamnade direkt på rytmen ändå. Ja. Men det blir för stress. Oj, jag blev helt skitstressad. Du, är det Djungelboken som är på turné eller? Så känns det lite grann. Jag måste säga en sak, det finns både bra grejer och dåliga grejer. Storband för mig, det är Las Vegas, det är cylinderhatt, det är liksom neonskyltar, det är champagne, det är diamantkäppar och alltihopa. I samma stund så är du så ibland, men du är lika mycket trimmad av traktor åt andra hållet, så jag vet inte riktigt vad du är för någonting. Vänta ett tag. Jag klagar inte, jag säger så här, du har hela aspekten. Du är en svensk Las Vegas. Det är väl det vi kan säga. Så det var bra. Det ser man på mina skyltar också. Las Vegas.